Jag tycker att det är väldigt farligt alltså med en sån här passiv aggressivitet. Ja. Och i den här boken som heter Män kan inte våldtas, som jag skrev under kvinnoåret 1975, så den egentligen handlar den ju bara på ytan om det sexuella våldet. Den handlar alltså egentligen om ett passivt våld, alltså om den här som alltid är behärskad och alltid vet hur hon ska göra. Och som så att säga framprovocerar våld runt sig. Om man nu pratar om nationalkaraktärer, så jag menar, det är väl, vi i Finland är väl ganska mästerliga på det där att liksom behärska oss tills vi tar vår lilla lördagsfilla. Ja, men jag finner. Finland är ett passivt aggressivt land. Känner man lite. Ja, det är ju det jag säger just precis. Alltså, där finns det väldigt mycket uppdämda. Det är ju det som är det farliga alltså. Att inte låta dem komma ut och liksom säga att nu blir jag jättearg på dig. Utan istället går och sen kommer det. Ja, men är det det som är passiv aggressivitet? Att det är sån uppdämt. Ja. Uppdämt känsla? Ja, det är en del av det, en viktig del av det. Men det som jag nog också lite var ute efter i den här boken så var ju precis det att när man är så kolossalt liksom väluppfostrad så kan man ju vara verkligt vulkanisk inuti. Alltså ha väldigt starka känslor av som inte tillåtna. Alltså av hat och ilska och vrede och konflikter överhuvudtaget. Konflikter, svårigheter, just ilska. Allt. Hur arg kan du vara? Jag kan bli väldigt arg. Jag tänkte att man kan ju slåss också. Nej, vad skojar. Okay. Nej, men jag tror att jag vill veta den grejen. Även. Ja, vi har en scen, en historia där du har slått ner någon eller något. Vad? Ja, precis. Jag tänkte att jag skrattade åt. Nej, men jag kommer tänka på. Varför slog du ner? Nej, men det var en kille som han sköt inte jobbet så bra. Så var på ett gud? Ja, jag bara så. Nej. Nej, men det går inte riktigt om det där. Jag tänker jag skriver om det i min bok som kommer. Oj. Men i alla fall det är ganska, men det är lite kul. Men hur som helst i alla fall så vi lever den Monitor Hill bara. Alltså, han lever fortfarande. Absolut. Lite skadad men han lever. Nej, men, jag tror att man ska kunna få bli vred, men man ska inte synda, som det står i Bibeln. Och vad är det då? Vad går gränsen liksom? Man ska kunna få bli vred. Nej, men jag tycker ungefär så. Man får vara hur arg som helst, men inte skada någon annan. Men jag tycker man får säga hårda ord och man får be varandra fara åt helvete och sånt. Vad typ hjem växte du upp i? Växte du upp i ett hjem där det var så? Nej, jag växte upp med min pappa och han var extremt aggressionshämmad. Alltså, han bara stängde av konflikter och blev det bråk på stan så gick han bara, liksom, han glömde bort barnen och allt, alltså sådär. Och det har nog präglat mig ganska mycket, tror jag. Hans, som jag upplevde som barn, hans liksom ryggradslösa feghet sådär. Men sen så, alltså, sen har jag förstått att det är mycket mer nyanserat än så. Det var inte bara det att han var feg, utan, men som jag såg det då när jag var liten så tyckte jag, men farsan, kom igen liksom. Vad med din mamma? Hon är vulkan kan man säga. Men jag bodde inte med henne.